Att påstå att något övernaturligt är naturligt är inte alltid speciellt produktivt. Några exempel på ting som finns i den naturliga världen. Telefoner, potatis, sparris och Saturnus. Några exempel från den icke-existerande världen. En reptilsol, en säng byggd av sön, troll och en nyvärpt diamant. Sen har vi den där lite suspekta kategorin där vi placerar det övernaturliga. Där hittar vi bland annat andar och gudar. När det kommer till skeptikerns vardag så bryr man sig inte mer om den övernaturliga delen än den icke-existerande. Det övernaturliga är nämligen också icke-existerande. Metafysiskt, men icke-existerande. Som troende måste du ha ett mer ödmjukt förhållande till det övernaturliga, eftersom ett konsekvent avfärdande av övernaturliga väsen som icke-existerande gör att man tar död även på de övernaturliga väsen man själv anser existera. Inte existera på grund av evidens utan på grund av tro. Hade det funnits evidens hade karaktären inte kvalificerats som varken icke-existerande eller metafysisk. Metafysiska väsen är de som är bortom räckhåll för den fysiska världen, så evidens knuffar över väsendet till den naturliga världen. Den troende kan inte heller acceptera samtliga övernaturliga väsens existens, eftersom det vore ett brott mot det första budordet. Det retoriska greppet att påstå att det väsen man själv tror på, i William Craigs fall Gud, är naturligt, löser inget, det skapar ett nytt problem. Det naturliga är det som är föremål för naturvetenskapen och det som inte kan styrkas med evidens kommer att avfärdas som just icke-existerande. Jag är Inte mig emot, för det här väsendet har fått sin chans.